Annika Hamrud. Ja, hej, mitt namn är Johan och jag läste din skrivelse på Expressen Kultur. Ja. Om ja. Avpixlat och att de ville arrangera en ja. Pride Järva. Ja. Jag tyckte det var väldigt intressant. Bra skrivet. Okej. Okay. Jag bara hade en liten fråga där om du har en minut. Det delas ju ut epitet som rasism ganska friskt. Jag antar att du anser att Sverigedemokraterna är ett rasistiskt parti. Jag svarar gärna på frågor om artikeln. Jag vet ju bara, jag uttalar mig bara om John Sjunnesson och Mats Dagerlind. Och de är ju det. Men alltså de här personerna är ju extremt homofoba. Det är ju liksom den huvudpoängen i artikeln. Eller hur? Ja, Jan Sjunnesson har ju en bakgrund i homorörelsen. Ja, alltså bakgrunden den verkar ju verkligen han har lämnat, måste man ju säga. För att han var ju en vänsteraktivist. Och sen så har han var ju extrem på vänsterkanten. Så att han har ju omvärderat nästan allt som han stod för på den tiden. Så vad han tyckte då känns inte så relevant. Vad var det han gjorde inom homorörelsen då? Nej, men han har ju skrivit sin, jag vet inte om du har läst på den här Järva Pride. Ja, han har intresserat sig för queer-teori tidigare. Och då är, men ska verkligen vi sätta etikett på människor så att vissa människor är liksom inte godkända för att stå upp för tolerans? Men alltså, han står inte upp för tolerans. Han har ju lagt ut, på sista året så har han lagt ut, vad heter det? Men tycker du att islam är homovänligt? Islam? Mm. Det har väl ingenting med diskussionen att göra? Det är väl precis det som är kärnan i... Ja, men det är väl samma sak. Nej. Varför inte det? Jag tror inte att vi kommer längre. För att du ja, men vill nu, vänta inte nu. Du säger, du ställer ju bara nya frågor. Ja, men det måste man väl med artikeln. Du är väl journalist själv och då ställer du ja, men du vill frågor. Ju, ja, men du vill ju bara prata om någonting annat. Nej, jag vill bara fråga. Ja. Islam har ingenting med det hela att göra. Det har du väl precis. Vi handlar om en debatt, en diskussion om en prideparad. Ja, men om vi säger så här. Om en islamist skulle starta en Pride-parad, skulle du tycka det var okej? Okay? Nej, men det är ju helt absurt att de skulle göra en islamist. Det är ju helt absurt. Vad är det som är absurt, menar du? Att det är en islamist, det är ju lika illa som om det är en högerextremist. Okej, okay, så du skulle fördöma islam Pride? Ja, men självklart. Men nu kommer vi inte längre. Ha det så bra, hej då!